Tack, herr talman. Och Helena Wilhelmsson, jag undrar vad Centern vill vad det gäller dieselskatterna i lantbruket. Eftersom Centern inte har uttalat sig i den här debatten och man la ner sina röster i budgetomröstningen höstas och man har ingen reservation i den här processen heller. Vad vill Centern ha? Ingen ytterligare sänkning av dieselskatten i lantbruket eller en delvis sänkning av skatten som M och KD förespråkar? Eller vill Centern ha en hel sänkning av dieselskatten i lantbruket som Sverigedemokraterna förordar? Och det är den ena frågan. Och den andra frågan är, hur länge vill Centerpartiet ha det? Blir det slut på dieselskattesänkningen i lantbruket vid årsskiftet? Eller kan man tänka sig att stödja Sverigedemokraterna om en längre sådan? Tack. Tack, Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Ja, jag hänvisar egentligen till samma svar som i mitt förra inlägg. Alltså, vi vill inte ha någon automatisk överindexering. Vi vill inte ha någon automatisk indexering eller KPI, utan det här ska fattas i ett beslut i en helhet inför budget 2020 och framöver. Jag menar att naturligtvis så är det ju så att jord- och skogsbrukare ska kompenseras för de överkostnader man har jämfört med till exempel företag i Europa. Det är oerhört viktigt för konkurrenssituationen. Ja, det måste återkomma till helhetsdiskussion i nästa års budget. Tack. Staffan Eklund. Ja, jag undrar hur Centern kommer rösta i omröstningen nästa vecka, i voteringen då. Och jag pratar inte om indexfrågan, utan jag pratar om den riktade satsningen till lantbrukarna med sänkt dieselskatt. Och då Helena Wilhelmsson anför att, det är viktigt att lantbrukarna har en likartad konkurrenssituation som andra lantbrukare runt om i omvärlden. Och den synen delar vi Sverigedemokrater. Och det är just därför som vi vill sänka dieselskatten ner till EUs lägsta nivå. För det är den dieselskatt som danska lantbrukare har. Och lantbruket är mycket pressat, marginalerna är slut. Om vi får en torr sommar till så kommer det leda till massor av konkurser. Så jag hoppas att Centerpartiet är beredd att rösta på Sverigedemokraternas reservation nummer 3 vid voteringen nästa vecka. För det skulle göra att det skulle göra en lättnad för lantbrukarna. Det skulle leda till att dieselskattesänkning till den absolut lägsta nivån. Och inte bara för ett år utan för flera år. Det skulle kunna ge den paus som lantbruket behöver för att återhämta kraft och återskapa marginaler. Och för att komma in i en positiv spiral istället för att i en negativ spiral som idag. Och jag frågar då direkt Helena Wilhelmsson, kommer Centerpartiet att rösta för Sverigedemokraternas förslag i nästa votering, i voteringen nästa vecka för att sänka dieselskatten för lantbruket ner till lägsta möjliga nivå? Tack. Slutreplik, Helena Wilhelmsson. Centerpartiet vill tillsammans med näringen utverka ett system där man både får en höjd konkurrenskraft och kan aktivt verka för att minska klimateffekterna, minska klimatavtrycken. Det här görs inte enbart genom ett budgetbeslut i riksdagen. Det genomförs genom långsiktiga diskussioner, långsiktiga spelregler för innovation, för ny teknik. Jag kan mycket väl tänka mig en styrande avgift där lantbrukare som har möjlighet att använda fossilfria bränslen gynnas av det ekonomiskt. Men där är vi inte än, men vi måste diskutera det framöver. Och det kommer vi fortsätta göra inför budgetpropositionen nästa år, inför diskussionerna framöver. Tack. Tack. Därmed var replikskiftena med anledning av Helena Wilhelmssons anförande avslutade.